vacker du är. Va? Ja, man har fått fin besök. Jag sitter och fixar mig lite inför skolan. Och jag börjar om 10 minuter. Och jag måste hinna ner till skolan också. Jag kommer alltid för sent första lektionen, okej? 9 minuter nu. Och jag la upp sån här som mitt hår liksom. Hans bak ifall ni undrar vad fan det är som förskor här. Men jag lägger lite konsulär, lite bla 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 bla. Och äter en sån här. Jag har ätit frukost, okej? Okay? Och jag har... Jag har gjort det mesta. Men jag hinner inte filma för då blir jag ännu senare. Och det är... Nej. Det behövs inte för jag kommer redan sen. Okej, okay, så här kommer jag gå till. Jag kommer snart till skolan. Jag kommer inte filma där. Fuck no. Men... Men sen... Efter skolan... Så kommer då vi antagligen synas i bilen. När jag är på väg till Huddinge. För det är där bilen är som vi ska skaffa. Och det är egentligen ingen bil. Det är en A-traktor. Typ en EPA för er som inte vet. Jag vet inte riktigt vad skillnaden är där. Men det är typ samma sak. Och då kanske ni tänker. Shit, vad du EPA-raggare deluxe. Alltså girl. Jag tänker så här. Dina, nej, ni har fel. Men det är nice bil. Visst, den går lite långsamt. Men förhoppningsvis kanske de kan öka hastigheten på det snart. Och göra det tillåtet. Annars kommer jag gråta. Men det går lite långsamt. Ja, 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 ja. Men det är en bil. Den är ganska ful. Ja, den är ganska ful. Den är inte så farlig. Men den funkar. Och... Det kommer vara jättebra för sen när jag ska ta körkort. Då kommer jag liksom ha kört bil. Och jag kommer kunna växla upp till 3:an. Jag tror att det är 3 växlar. Vilket kommer ta mig 500 år att lära mig. Men det blir säkert bra. Och sen. Och jag kan köra på vintern. Vilket inte mopeder kan. Tror jag. Och det är fett nice. Plus att man kan ta av taket på bilen. Man kan typ inte. Alltså rutorna är lite fucked. Så istället för att dra ner dem så får jag dra ner taket. Men det funkar väl lika bra. Och den låter ganska mycket när vi körde den. För Bella körde ju den. Och jag satt ju bredvid henne när vi skulle liksom åka och titta på den här bilen. Den lät ganska mycket. Och jag kände mig inte riktigt fucking säker i den här bilen. För Bella kändes som en jävligt osäker förare. Hon, ja... Det kändes som hon var lite osäker när hon satte den. Men det är inte så konstigt. För jag försökte vara hon kände jag. Men ändå. Så. Ja, ja. Men det blir kul. Det dåliga är då att det tas. Jävla till min vanliga bil tar det typ 1 timme till Huddinge. Så min epan kommer typ ta 5 timmar. Att ta sig hem. För den går 30 liksom. Och bara yes. Jag tänker att jag ska göra lite såhär, övningskör med Elvira. Nu har jag inte tid för det här, för jag börjar om 4 minuter. Det här är outfiten för idag. Men nu måste jag verkligen gå för vart vi ska nu. Huddinge! Mm. Och hundarna med! Hundarna med! Hoppa ska jag köra Eva. Ja, Bella ska köra oss hem. Det kommer ta kanske 300 år. Jag är taggad i alla fall. Jag med. Det blir kul. Ja. Vad bra att man för att den får se. Nu ska vi ut till bilen. Nej, vi är en. Ja, bilfarten. Yes. Höger, sa mamma, va? Jävla kuk. Alltså, hallå, jag var med den här jävla bajset. Vad fan vet jag? Det är för fan du som har bil. Vad bra, det här kommer ta 50 år att komma hem. Han har sån här. Vad är det? När man sätter mobilen. Aha. När man har en platta bak. Ej, fett nice. Ja. Ja. Nu så behöver jag läsa karta. Så vi kommer till rätt. Vi ska typ till någon färja. Som går från Botkyrka till Ekerö. Mm.
Ja. Sen ska vi ta oss därifrån. Sen kommer vi ta oss typ såhär 35 meter. Här är det du kan sätta laddare och såhär USB så du kan koppla. Vad fan Bella? Så du kan koppla Bluetooth. Okej. Okay. Varför ser man in så fucking tydligt? Ja. Här bakom ligger hjulen, vinterdäck. Där är lite så här högtalare antar jag, och där bakom också. Fitta vad det är jag nu. Vi typ fick en jävla motorstopp här eller någonting mitt i vägen. Och Bella fattar inte hur man satte på varningsblinkers. Jo men den är ju här men den funkar ju inte. Ja vad bra. Okej, så nu vet jag lite hur det kommer kännas att köra den här. Man, alla kommer hata en. Det kommer bildas köer bakom en hela tiden. Som gjorde. Några jävla äckelunge kommer typ. Ja, det var jättemånga som var fett sura. Så jag kommer hata. Men det är kul. Nu ska vi på färgen då då. Det är fan pissläskigt. Kör den förbi eller? Ja det gör den. Åh fy fan! Okej, så nu är vi typ hemma och jag ska lägga på match. Det tänker jag fan inte filma. Men ja, sen så tror jag att vi hörs efter antagligen. Bella, varsågod du. Jag ska till Rasmus. Ja, vad bra. Och hon lovar att köra ner mig till vallen. Inte den här dock. Det vill inte göra. Så. Ja. Alltså det ser så fucking ful ut. Jag kommer gråta. Det ser så jävla ful ut. Man bara ja. Yes. Jag har min här nu. Jaha. Oj. Alltså yes. Den låter ganska mycket, det är ändå ganska så här nice alltså. Okej, det här är då bakluckan, den är ganska liten, inte, men den är kompakt, den är bra. Sen så ska jag liksom fixa här, jag ska köpa såna här fälgare så jag kan fixa det här typ. Eller vad fan det är, så att jag ska måla en annan färg så det blir fräscht och nytt. Så jag ska byta de här kläderna till något riktigt piffigt snyggt. Jag ska liksom göra detaljer i så här stenar liksom i detaljer på bilen. Här bakom har jag haft någon bas eller högtalarsystem här så jag ska sätta in det kanske eller något annat. Täcka det liksom. De här uppe själva plasten ska jag byta där uppe också. Nu ringer min mamma, vänta. Hon får vänta. Sen ska jag lägga muff här på ratten och jag ska hänga ljus, nu dog min mobil. Kuksur också. Och grejen, varför är den här tänd? Så. Alltså jag ska pimpa bilen och göra en jävligt, alltså fucking snygg. Nu har jag kommit hem och jag har bytt om till en liten pyjamaströja. Och kolla hur mycket vi har bakat här liksom. Det är, vi ska sälja kakor och kaffe och sånt på en jävla konsert. Det gick på vår klassresa. Så det är bra. Och jag var nere och kollade på matchen. Det var våra kvallag som körde mot, och det gick bra för oss. Vi vann med 2-1. Så det var skoj att titta på. Jag ska göra någonting middag liknande för jag inte äter middagen. Klockan är typ halv nio, man bara var bra. Så jag ska ta fram någonting att äta. Jag valde att göra en vanlig Asia box. Så det blir gott. Och sen så en liten kärleksmums till efterrätt. Men jag ska typ kolla på någon serie. Så jag vet inte riktigt. Så jag tänkte att jag avslutar vloggen här. För jag tror inte att det kommer hända något intressant. Så. Eller något mer intressant typ. Men jag hoppas att ni tyckte om videon. Och jag kommer att hålla er uppdaterad om... Alltså jag vill säga bil... Epan då. Fan alltså, helt ärligt. Jag kommer att hålla er uppdaterade. Jag har inte tagit kortet än. Utan jag förlorar jävligt sent. Så det får vänta. Men tack för att ni kollade på videon. Prenumerera,
på notisklockan och klicka en punch, tumme upp. Så det blir jättebra. Så hörs vi nästa video.